Häng med när jag unboxar Mammotions YUKA MINI 2000 kvadrat LiDAR. Och just den här modellen är faktiskt lite speciell. Den här Lamborghini-gula versionen är en specialversion som jag får testa från Mammotion. Modellen ni kommer hitta ut i butik är egentligen vit, så det här är bara egentligen en unik version. Och direkt ur lådan känns den modern och väldigt genomtänkt. Designen är clean, byggkvaliteten känns premium och den ser nästan mer ut som en futuristisk gadget än en vanlig robotgräsklippare skulle jag säga. Här ser ni allt som ingår väl upplagt så att ni får en tydlig bild över vad ni får när ni öppnar upp paketet. Och det som gör YUKA MINI 2 riktigt intressant är att den är helt utan begränsningskabel. Den använder istället 360 graders LiDAR tillsammans med AI-vision för att navigera runt i trädgården med hög precision. Den kan alltså bygga upp en 3D-karta av gräsmattan och planera smarta klippmönster helt automatiskt. Den här modellen är byggd för gräsmattor upp till 1000 kvadratmeter och klarar lutningar upp till 45%, vilket är riktigt imponerande för en sån här kompakt liten robot. Mammotion säger också att den kan känna igen över 300 olika typer av hinder. Allt ifrån leksaker, blomkrukor till stenar och trädgårdsmöbler. Den har dessutom stöd för flera zoner, smart appstyrning och något som heter drop mode, där bara du placerar roboten på en yta och låter den börja klippa direkt utan att någon avancerad installation. Men i den här videon så var det bara unboxing. Klicka gärna in er på nästa video för att se hur jag startar igång roboten. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa.